Vi kör på den här fyran. Vad ska köra här nu? Ja, nu. Upp i blicken. Nu tar vi färdigt vatten här. Stanna för min körskap. Det var på den här tiden. Nu har vi satt in dem där. Vi tar bort den lägsta. Eller högsta. Ja, jag kan titta på de här pojkarna. Jag fick inte några fötter. Har du stött den? Det går inte så långt till. Nej. Vi får se vad det är. Vilket var? 4,5. Var det 7? De fick normalt med 7. Ja, de fick mindre. Nej, vad gjorde han då? Sen tog det 4-5 lägst. Ja. Du vet inte, 16,5 fick de. Men vad kör de igen? Ja, nu får hon börja ses. Här jag kör då. Men Roger, varför flyttar han kameran dit? Det kör jag också. Det är som anledning att ha kameran på det här. Jag var inte riktigt. Ska vi ha gått en minuter? Det var snyggt. Ja. Jag kanske kämpar igen det de tar bort. Ja. Ja, de lär inte få 20 poäng i alla fall. 6. Ja, så. Ja, det var det micken de missade på. Det är 31,5. Ja. 32. Okej. Ganska bra i alla fall. Tycker jag.